Andra veckan av Spelcash striktyps på det här. Och vi har återigen Premier League och Championship på kupongen. Det är ju härligt att man nu äntligen är igång. Och den fina fotbollen som man nu blir bortskämd med varje helg. Förra veckan, Albin, var det ju dock inte vi som bortskämde lyssnarna och tittarna på något sätt, utan vi landade ju på 8-1 och det var ju en liten tuff start här, eller vad säger du? Det var det ju. Alltså det var ett par matcher, jag skulle säga som så här, jag gjorde en liten annan grej, ett annat andelsspel var till trogna travcash-anhängare. Där hade jag 12 rätt och missade blott på lead, så att vi hade några matcher där vi ändå var i diskussionen om att vrida lite på det. Och det var det jag gjorde. Jag vred lite på det åt ett litet annat håll bara. På det här andelsspelet. Och vipsade jag 12 rätt istället. Ja. Så att det var små marginaler där, va? Ja, men lite så. Vi, för vår del så var det ju också Southampton Leeds. Där hade vi ju 1-2. Och det blev ju 2-2 sent där om jag inte minns fel. Jo, Southampton kvitterade med, va? Det minns jag mycket väl. Ja, det förstår jag. Det var 600 000 om Leeds hade hållit den 0-2-ledningen. För egen del. Så att, nej, den var tuff. Sen var det ju både Wolverhampton mot Fulham som vi valde att spika. Och sen Sunderland tappade väl också ledning där, var sent. Väldigt sent. Ja. De har inte alls fått den utbetalningen än som de förtjänat, om man ser till spelet. Nej. Och sen hade vi ju, ja, gjorde vi Huddersfield. Jag var ju övertygad, jag spikade den vet ju jag, men vi garderade väl, va? Vi körde kryss 2 i den. Ja. Kryss 2 i Huddersfield? Ja. Och sen var det ju Norwich som förlorade på bortaplan mot Hull där vi hade spiken. Det som också ska nämnas här då föregående vecka var ju att systemet byggs ju på 30 andelar. Det blev 18 sålda första omgången, så vi fick reducera bort med något streck där vid inlämning. Det är som hände, ja. Och det är givetvis en faktor, så är det. Mm. Så är det absolut. Men vi blickar inte bakåt utan vi blickar framåt givetvis till veckans stryktipsomgång som jag tycker ser väldigt intressant ut på förhand. Vi har ingen jackpot denna veckan, men en otroligt fin kupong som sagt. Och jag tycker väl att vi hoppar rätt in i match nummer 1 där vi har nykomlingen Bournemouth som tar emot Arsenal. Mm. Och där, ja, Bournemouths hemmamatch där i premiären. Det är väl den man får ta med sig om man nu luktar eller vädrar skräll på något sätt. Men samtidigt så ser det ut som att maskineriet i Arsenal verkligen har kommit igång. Ja. Jesus 4 poäng nu sist. Det är han som ska göra det lite för Arsenal om det ska hända något. Ja. Alla bollar ska in fram till Jesus och han verkar leverera. Tveksam till, för att Bournemouth känner jag är ett sånt där lag som inte riktigt stänger igen. Utan det är lite frejdigt, fotbollsspelaren ändå. Man vill spela lite boll och det har man ofta gjort i Bournemouth. Och då blir man nog lätt straffade här. Alltså, vi kan inte jämföra Arsenal med City. Nej. Men Arsenals ambitioner är ju att inte vara jättelångt efter City. Mm. Och spela ungefär en liknande fotboll och så vidare. Så att då blev det 4-0 till City mot Bournemouth. Och ja. Det ligger väl ändå i fatet här och spika Arsenal så länge de håller i den fina trenden, va? Ja, men absolut. Bournemouth har väl också även Solanke, tror jag, där den långa ståtliga anfallaren som är lite tveksam till att spela. Det är väl någon fotledsskada på honom. Och nu spelar vi in den här podden relativt tidigt på veckan, så det gäller ju också att liksom ta med sig var sträckan landar någonstans. Så jag tycker ju liksom här och nu är Arsenal en solklar och given spik från mitt håll. Och jag tror ju inte den kommer stanna här såklart, utan Arsenal-sträcket kommer stiga upp mot, ja, men jag tror nästan upp mot 65-70% någonstans här framåt lördag. Jag håller med, jag tror det också. Men samtidigt, ja, det är väl någonstans berättigat också. Mm. Men jag tycker också att vi kan vara överens om att Arsenal vinner denna matchen. Jesus, som du nämnde där, han går på vatten och det tror jag han kommer fortsätta göra här resten av säsongen. Ja. Och jag tror att Arsenal vinner komfortabelt till slut när denna matchen summeras. Mm. Frälsaren gör det, vad skönt. Han gör det, ja. Vi spikar i match nummer 1 och går vidare till match nummer 2 där vi hittar Crystal Palace mot Aston Villa. Mm. Och här vet jag inte alls om vi kommer vara eniga.
Men jag har ju sett Crystal Palace inledande matcher, va? Ja. Mot Arsenal och Liverpool. Och jag tycker absolut inte egentligen att resultaten speglar prestationen. Nej. Arsenal 0-2. Det hade lika väl kunnat vara 2-1 i Crystal Palace, kan jag säga. De spelade ju en betydligt bättre fotboll än vad Arsenal gjorde stora delar av den matchen. Sen tar man med sig 1-1 mot Liverpool. Det är ett starkt resultat. Jag tycker att jag personligen, för att Aston Villa, det är liksom den här bortamatchen de gör mot Bournemouth, det är inget bra. Nej. Och jag tror att ett Crystal Palace som inte har fått vinna än är oerhört sugna på att vinna den här matchen. Så att jag ser att sträckningen är vad den är, men samtidigt är vi tidigt på det, va? Precis. Jag tror att sträckningen kommer jämna ut sig lite faktiskt. För att många säger Aston Villa, klart Aston Villa ska med, va? Och då tror jag att Crystal Palace sjunker något. Så att jag tror jättehårt på att Palace tar den här matchen med Zaha och gänget där, va? Jag tror det är dags för en seger för Crystal Palace på hemmaplan. Så att jag är åt det hållet, Dan, och det är rent ur vad jag har sett rent spelmässigt i Crystal Palace. Ja, jag tycker den här matchen är väldigt svår på förhand. Och sen så det är ju såklart högersidan som lockar här rent sträckmässigt, som du säger här, ganska tidigt på veckan. Ja. Direkt när jag såg den här matchen så var väl jag inne på att man helgarderar bara denna och går vidare. För att kollar man ändå 26% på krysset och 26% på tvåan. Det är ändå lite procent man vill åt här på denna kupongen på något sätt. Och lite som du nämner här, man har haft två tuffa matcher. Man har mött både Liverpool och Arsenal, och mot Liverpool hade man väl tur, tycker jag, i ärlighetens namn. Och jag blev nästan lite provocerad när jag såg den matchen också, där man är en man mer Ja, och vägrar gå framåt. förvisso ja. Men ändå för Crystal Palace så är det stort att ändå få en poäng mot Liverpool. Är det stort att få en poäng när man är en man mer? Jag tror det. Jag tror att om man tar en poäng mot topp två. Ja, jag tror att oavsett om man är 11 mot 8 så tror jag man är rätt glad för en poäng. Tyvärr, jag tror att det är lite mentaliteten så faktiskt. Men du vet, när de mötte Arsenal, då var det absolut inte så. Nej. Då var det lika många spelare på planen också. Då gick de ju verkligen framåt och hade ju bud på både två och tre mål, så att ja, det var väl lite mentaliteten där mot Liverpool kanske, men mot Aston Villa här hemma, då tror jag att vi verkligen får se ett frejdigt Palace med Zaha i spetsen som ja, jag tror på dem, men vi kan ju utgå från en helgardering då om du vill säkra upp. Ja, men jag tycker det känns ändå tryggast. Så, ja, jag tycker bara det är så himla tråkigt när man blir mer rädd om en poäng än att faktiskt vinna tre. När du ändå har goda förutsättningar för att göra det under ganska lång tid. Det var ju knappt så att man liksom gick över planhalvan. Utan man försvarade ju med alla man på egen planhalva med en man mer. Det är helt obegripligt för mig. Det är bara att tänka om där, tycker jag. Det är den gamle defensive mittfältaren Niviera som tog fram ritblocket. Bara, nej, vi fortsätter. Ja, precis. Ja, men vi kritar ner alla strecken i match nummer två och går vidare till match nummer tre där vi hittar Everton mot Nottingham. Och det känns ju som att det bör hända någonting i Everton nu. Annars så kommer det bli en väldigt lång säsong för Lampard och Jag gänget. kan ju avslöja ett försäsongsspel jag har, och det är ju att Everton åker ner. Eller i alla fall hamnar i botten 3. Och det fick jag väl en 5,50 sex gånger på i alla fall. Så att jag tror inte på någon vändning inom varken kort eller lång sikt för Everton, som är ett... Nej, det är ett eländigt bygge alltså. Det är inget roligt där alls. Och den här Calvert-Lewin som de vill lita på, han spelar ju aldrig. Nej, precis. Han Alldeles är för lika skadad. mycket glaslirare som en annan. Ja, exakt. Det är bara att Tyvärr du så. spelar några divisioner lägre. Ja, jag gör ju det. Men likväl så har vi samma benägenhet att skada oss själva så fort man gör någonting. Nej, och så vänder vi på det här då, Nottingham istället. En mycket frejdig och pigg, ett gammalt storlag här som är tillbaka i Premier League och är pigga här omgående. Kommer med en seger i ryggen. Viktigt, West Ham. Det var väl inte helt rättvist?
Nej, det får, Kanske. då är det ju ändå milt uttryckt, tycker Ja, jag. det var highlightsen var åt ett håll. Men samtidigt, Nottingham, de är ambitiösa. De vill någonting. Du ser vad som händer på transfermarknaden, va? De köper in spelare nu som ändå är spännande. Va? Dennis kommer in. Mopai var på väg och så vidare och så vidare, va? Ja, men de vill någonting. De vill inte bara vara här för att åka ur igen. Och här, med tanke på vad jag ser i Everton som... Ja, det är ett riktigt snarkgäng. Och nu Chelsea drar i Gordon lite och sådär. Det påverkar truppen lite och... Det finns inget offensivt hot Nej. i Everton. De har ju fan sålt Richarlison och så Calvert-Lewin är borta. Vad liksom... Ska jag spela Rondon på ett tag? Liksom, det går inte. Så att jag är väldigt, väldigt, väldigt intresserad av högersidan här dagen. På ett eller annat sätt. Jag tror att... Åtminstone ett kryss ligger väldigt nära till hans. Nej, men jag tror ju att Everton som sagt kommer få en väldigt tuff säsong här. Och jag är väldigt förvånad över att man inte är mer aktiv på transfermarknaden just nu för tillfället. Egentligen med bakgrund av det du är inne på, Albin. Framförallt då med Richarlison som lämnade till Tottenham för stora pengar. Och Calvert-Lewin som är mer skadad än vad han faktiskt är ute på plan. Så jag är lite förvånad över att man inte är liksom mer aktiv ute på transfermarknaden. Sen som man vänder liksom lite på det också här och kollar lite så här nu. Nu har man två raka förluster här mot Aston Villa och mot Chelsea. Är det inte den mest perfekta, lämpliga uppgiften att nu då på hemmaplan få möta Nottingham? Men det är väl klart det är så. Men samtidigt så, alltså, du kan inte, det är som jag brukar säga inom travet, att drar du skorna på ett lik så är liket fortfarande dött. En liten parallell. Och jag tycker att det är lite samma sak på Everton. Att ja, du har rätt. Fansen vill säkert att det blir en vändning i en sån här passande uppgift. Men finns verkligen materialet att göra det? Alltså, är det Tarkovski som ska nicka in två, eller? Ska Coleman sparka in en boll, eller vem ska göra det liksom? Ja, men det är det som är frågan. Men samtidigt går man till premiärmatchen här mot Chelsea. Jag blev ju väldigt imponerad av det Everton man såg då i stora delar av matchen. Sen så förlorar man med 1-0. Men jag tyckte det var ett hyfsat frejdigt Everton ändå i den matchen. Sen så tyckte jag man blev sämre mot Aston Villa senast. Där man också då förlorade med 2-1. Men jag tycker liksom, där finns ändå en liksom grundkapacitet. Men ja, det är en befogad fråga. Vem ska göra målen? Ja, den enkla vägen här är ju att helgardera. Det är den simpla vägen så är man liksom trygg i den här matchen. För att Ja. den kan ju gå lite hur som helst, så är det. Ja, men exakt. Och jag är väl inne på att vi faktiskt ska göra det. Jag har ju faktiskt spelat Everton här inför helgens match. Och jag vet att det var några som skrev till mig och inte ifrågasatte. Men det tyckte väl att det var finare kanske att kika åt högersidan. Och jag tror väl det mer man får väga in lite var man befinner sig, vilken match man har. Hemmaplan här nu mot ett Nottingham. Jag tyckte Nottingham imponerade oerhört här mot West Ham. Man stod upp bra. Men ja, jag tror att man får det tufft här och jag ser ändå att Everton kan vara med och knipa 3 poäng här. Så jag tycker helgardering känns tryggt. Då tar vi en helgardering. Jag ska också flika in det att gällande deras framtid så sådär. Om jag hade varit styrelsen i Everton. Då hade jag godkänt det här budet från Chelsea på dryga 500 mille. Och haft liksom en bra bit över 1 miljard kanske att bolla med. De här sista veckorna på marknaden. Kanske gått till Ligue Ö eller någon annan sån här lite stabilare liga. Om man nu har några scouter som är någorlunda vettiga. Och plockat in ett nytt gäng, en 4-5 spelare, framförallt 2 anfallare kanske. Så hade jag gjort. Men de verkar vara av en helt annan åsikt. Jag kanske har spelat lite för mycket Football Manager. Där man kan göra så, det är rätt smidigt och så vidare. Men ja, det är mitt sätt att se på det. Jag tycker inte Gordon är värd 500 mille. Så det hade jag tagit på, så fort hade jag tagit det. Men ja, Everton är kvar i samma gamla spår. Men vi helgarderar, det gör vi rätt i. Ja, men absolut. Ja, men det var lite det jag var inne på också här. Vi ska inte stanna allt för länge och prata om Everton, men
jag förstår ju, de här pengarna är ju väldigt svåra att stå emot för Anthony Gordon, men samtidigt så tror jag det är en otroligt viktig spelare för Everton. Sen fick man 600 miljoner för Richarlison, så varför har man inte presterat bättre redan på transfermarknaden? Ja, det är sant, alltså man kan ju använda dem till att börja med, men Ja. jag förstår ju Gordons värde så sett, alltså att det är väl en egen produkt, va? Och så vidare, och en publikfavorit och sådär, men det är mycket pengar för honom då, tycker jag. Så Absolut. jag ser inte den storheten i honom. Nej. Jag gör inte det. Men vi lämnar Gordon, vi lämnar Everton, vi lämnar Lampard och går till match nummer 4 där vi hittar Fulham mot Brentford. Väldigt spännande match på förhand. Ja, det här är ju två obesegrade lag. Och här tycker jag, precis som Fulham har så väl presenterat inledningen av den här säsongen, att ett kryss ligger väldigt nära till hands. De tar sina poäng, verkar det som. De har ju gett sig fan på att vi ska inte förlora. Nej. Men att vinna är inte heller det enklaste. Brentfords seger mot United. Jag var ju inne på det, att det skulle hända. Spikade Brentford personligen och sådär. Men jag vet inte vad vi kan dra för värde av det egentligen då, med tanke på Uniteds nuvarande situation. Nej. Men givetvis är det starkt att köra över dem med 4-0. Jag lutar åt högersidan här. Kryss eller kryss 2. Det är min enkla. Jag tror inte att Fulham tar sin första seger. Jag gillade ju givetvis hur det såg ut hemma mot Liverpool. Men det var ju en premiärmatch. Precis. Och då kommer alla, hela byn kommer, du vet. Och det är Liverpool också. Då blir det ju en viss antändning, va? Ja, men exakt. Och sen så nu senast mot Wolverhampton, även om Wolverhampton hade sina lägen, så Mitrovic brände ju en straff. Ja. Så alltså båda lagen där hade ju möjligheten att vinna den matchen. Definitivt. Men jag Men tycker X2 är en trevlig väg att gå här i detta läget också. vad sa du, vilket håll? X2, precis som du Ja. säger. Jag tycker att Tony ser väldigt fin ut faktiskt, inledningen här. Absolut. Jag tycker det är Han många verkar i och... Brentford som ser fina ut. Ja, jag menar, men Tony hade ju... Han var ju väldigt upp och ner, tyckte jag, förra säsongen. Han var stekhet ett tag, och sen var han iskall och sen tillbaka igen. Och när han är bra, då är ju Brentford riktigt bra. Så Verkligen. att jag ser inte att han ska kyla av riktigt än, så att Nej. kryss 2 känns ju jättebra. Krist var i match nummer 4. Och vi går vidare till match nummer 5 där vi hittar Leicester mot Southampton. Leicester är ju inte lätta att lita på. Nej. De har gjort 4 mål hittills. Så att mål gör de. Men de Men det släpper in läcker mål också. också. Ja, det läcker. Den här backlinjen är ju... Ja. Och då ändå, jag vet inte. Det är ändå som att de är nöjda med försvaret, för de fick väl ett hutlöst bud på Fofana. Det var Det var någon sån Chelsea där... där med, va? Va? Var det Chelsea där också, va? Ja, det var väl närmare 1 miljard, va? Ja, jag vet inte exakt summan där, men... Ja, men då känner jag att alltså, de skulle kunna köpa en helt ny backlinje för den miljarden. Som kanske hade behövts, för att det verkar inte helt stabilt alltså. Och här, jag ser ingen anledning till att det kommer bli... Man har Ward i mål, man har fortfarande gamle Johnny Hemlö, som vi brukar kalla honom. Men Johnny Evans. Nej, det läcker nog här med. Southampton har ju inte inlett perfekt, det kan man ju inte säga. Nej. Men det var ju ändå en uppryckning, 2-2 mot Leeds ändå. Man kom tillbaka. Man tar med sig det, va? Ja, men absolut. Så att här tycker jag att det finns belägg för att plocka med sig högersidan också. Tänker du En helgardering helgardering? känns ju på sin plats. Alltså Leicester, rent sådär fotbollsmässigt, kan jag tycka att de borde vinna det här med 4-0. Med liksom Wardy, Maddison och hela gänget, va. Men det går inte att lita på dem, så att en helgardering känns för mig perfekt i den här matchen. Ja, man vill ju få in Southampton här till 17%. Och jag tycker för den modige så kan man kanske titta på att plocka bort Leicester här och kanske gå högersidan. Men man vet aldrig var man har Leicester någonstans. Nej. Som du är inne på här. Och man kan göra 4-5 baljor och man kan släppa in 4-5 mål också. Så man vet aldrig riktigt. Det är det jag menar, att det är svårt att gå kryss 2 och sen så står man där med 3-0 i paus. Ja, men lite så. Så att en helgardering där känns sunt faktiskt. Det tycker jag också. Vi är därmed avslutade i Premier League-matcherna och
och kasta oss in i Championship där vi har Burnley mot Blackpool. Ja, och här satt jag och tittade här nu precis häromdagen faktiskt på Blackpool borta mot Queens Park Rangers. Fråga mig inte varför. Nej. För det var ju det lockade ju inte direkt så sett. Men det gjorde jag i alla fall. Och jag tycker att Blackpool, deras spel liknar det jag sett av Burnley väldigt mycket. Alltså Queens Park Rangers, alltså de stängde ner. Efter ledningsmål så stängde de ner Queens Park Rangers väldigt bra. De hade väl något läge sådär, men det är väl klart de har det i en forcering. Men det var inte mycket mer alltså. Så att Blackpool, de är tuffa att bryta ner. Ja. Och Burnley som vanligt, du ser ju. De gör ett mål per match, max. Det är samma gamla vanliga Burnley. De har förlorat, de har tappat McNeil, de har tappat Cornet och så vidare va. Så att, ja, det hände inte så mycket där. Så att jag tycker definitivt att Blackpool inte ska räknas ut. Den här drabbningen som blir jämn, den blir tuff och den blir troligtvis målsnål. Så att vi måste ha med högersidan den här dagen, det måste vi ha. Ja, men precis. Så kan du komma fram till lite ingående statistik för att bättra på detta? Ja, nej, men jag tycker det är en väldigt svår match. Det är inte så heller att sträckningen är helt tokig åt något håll. Värdet ligger på krysset och sen så när du säger att det blir målsnålt, då vill man ju gärna ha med krysset här på något sätt. Även om tittar man lite statistik så har ju samtidigt de har spelat fem matcher mot varandra här totalt. Nu är det väldigt långt tillbaka, men det har aldrig slutat oavgjort. Det har varit fyra vinster Burnley och en för Blackpool. Burnley har inte startat den här säsongen som jag trodde att man skulle göra. Där det just nu tycker jag är för dåligt för att man ska vara i toppen av Championship. Man har 5 poäng inspelade än så länge. Så frågan är ju om man kommer sträckas upp ännu mer här av svenska folket. Eller vad man kommer göra. Ja, men jag gillar inte till 1%. Alltså, vi tänker Burnley som ett Premier League-lag och så vidare, men alltså de har ju sålt hela stommen. Ja, men lite så. Alltså mittbacksparet som alltid har liksom varit deras grundpelare, båda är ju borta. Ja. Och så Cornet som vi var imponerade av förra säsongen som ändå flaxade till, han är borta. McNeil som styrde hela det offensiva spelet egentligen, borta. Ja. Alltså det är inte samma Burnley, vi ska inte tro att det är samma Burnley som under fjolåret. Så att, Nej. nej, de är som vilket Championship-lag som helst, numera tycker jag. Det finns inga belägg för att de ska vinna den här serien. Det mest spännande med Burnley just nu och denna säsongen det är ju att Vincent Kompany är ny tränare för Ja, det är förvisso. Med vilken del i banan spelade han nu igen? Nej, precis. Ja, just Han var det. där Och det bak. speglar faktiskt av sig var man själv har spelat någonstans som spelare när man går över och blir tränare. Man är ju bättre helt enkelt på att i det här fallet då sköta det defensiva. Hur Och det märks i Burnley. tänker du att vi sätter strecken här, Albin? Nej, men alltså det är helgardering eller kryss två. Ska vi börja med en helgardering för att se hur vi landar lite längre ner? Ja. Vi har fyra helgarderingar än så länge. Men alltså tänk Leicester och Burnley just nu sträckade lika mycket. Vilka är liksom störst möjligheter att utgå med segern? Det måste vara Leicester och de två i alla fall, så är det. Så att, ja, jämför man de två då är det givet att vara lite fräckare där tycker jag. Men vi kan ju utgå från en helgardering till att börja med. Yes box. Vi går vidare i Championship till match nummer 7 där vi hittar Coventry mot Huddersfield som denna lördagen kommer att lottas. Och då tog vi ju upp och tog fram att det beror helt enkelt på att planen i Coventry inte är i spelbart skick uppenbarligen. Ja, väldigt märkligt. Jag vet inte Ja, vad de har det är gjort. skönt. Banmästaren där, han är på dekis. Ja, men exakt. Blir vi lite tuffa här och går efter sträckningen eller hur tänker vi här? Spela Du, ett det här ska kryss. du ta. Jag kan inte ens dividera för en lottad match. Det här får du ta helt fullt. Ja, alltså spelar vi ett kryss i detta läget så är det ju ändå 77% att det blir en ett kryss. Alltså vi plockar ju bort 23 stycken. 23% här egentligen. Ja, jag blir alltid bara så besviken när det första jag ser är lottningen och så är den fel liksom.
Ja, men exakt. Helgarderar vi den, då tycker jag vi får ta ställning i Leicester eller i Burnley-matchen. Ja, jag skickar hellre Burnley och helgarderar denna, för jag litar inte på lottningen alltså. Nej, men då tycker jag vi plockar bort Burnley helt och hållet och jobbar in X2 i match nummer 6 och så helgarderar vi match nummer 7. Ja, låter rimligt. Match nummer 8, en match som faktiskt kommer att spelas. Det är Preston mot Watford. Ja, det kommer den. Två lag som Och har nu. gått ganska bra här senaste tiden. Båda lagen har gått rätt bra. Det var det jag sa. Ja, det var det du sa. Ja, men jag menar det. Ja. Nej, men. Det händer ju lite i Watford nu, va? Dennis har gått och Sarr dras till nu. Alla panikklubbar ska ha Sarr helt plötsligt. Efter det här målet han gjorde på den halva planen där, va? Men Preston är inte lätta att göra mål på. Nej. Det har vi sett. Watfords anfallsspel är inte det man tänker sig riktigt. Så att det här är jättetufft. Jag utgår från kryss. Kryss känns som det sunda. 0-0 1-1. Men då Det tycker jag vi känns går väldigt trubbigt här. högersidan i detta läget i så fall. Ja, ta den sidan du vill, men krysset måste med. Kryss 2 tycker jag att vi spelar då och då tittar jag lite hur strecken sitter här just nu. Och då tycker jag att jag tror också krysset ligger nära till hands i denna matchen. Men Watford tror jag kommer stå upp bra här på bortaplan mot Preston. Och jag tycker kryss 2 är rätt väg att gå. Då tar vi det. Match nummer 9, Queens Park Rangers, som vi tidigare nämnde lite kring, tar emot Rotherham. Och då satt jag ju då följde den här Queens Park Rangers-matchen och det. Nej, det är inget bra alltså. Nej, det stämmer inte riktigt. Nej, och Sunderland, det var ju bara att Sunderland släppte in dem där i sista slutminuterna. Tyvärr. I en forcering. Det var inget bra där heller. Så att det här måste vi bara titta åt högersidan, åt det formstarka Rotterdam. Rotterdam som faktiskt tippades som många att vara väldigt långt ner i den här serien. Men har ju verkligen visat upp goda takter här länge. Får man ändå säga. Så att, nej, högersidan definitivt då. Ja, men X2 eller sådär, det känns givet. jag håller med. Jag tycker också att X2 är rätt väg att gå. Förra lördagen när de mötte Reading här vann man 4-0 och jag spikade dem på stryktipset på mitt stora system och där vann man ju komfortabelt. Och jag tror man kommer stå upp bra här mot ett Queens Park Rangers som inte har kommit upp i den förväntade standard som jag tycker att man kan förvänta sig helt enkelt av dem. Och just nu då till 53%, jag tror att denna kommer stiga något ytterligare också, så tycker jag det är rätt väg att gå. Kristoffer här. Ja, de hade inget piggt lag alls, Queens Park Rangers Nej. faktiskt. De har ju, nej, det finns ingenting att ta på det. Härligt. Vi går vidare till match nummer 10 där vi hittar Reading mot Middlesbrough, hemmalaget som senast vann med 3-0 här mot Blackburn. Men Reading vet man aldrig med. Det är tyvärr så. Middlesbrough däremot har ju gjort två mål i båda matcherna men också släppt in två mål. Så att de vill inte förlora men det verkar vara lite High Chaparral där. Det gör det verkligen. Ja, och det är ju det Reading brukar tycka om, lite High Chaparral. Vinna med 3-0 och förlora med 4-0, det är så vi känner igen dem. Ja, men lite så. Sen så 36% är man sträckade på just nu och står i 3,46 på oddset. Ja, men det här, jag tycker det är så svårt så här. Nu är det ju torsdag här, va, och veta riktigt var det kommer ta vägen. Men är Middlesbrough befogade till 2,15 då? Nej, inte med tanke på hur det har sett ut. Det Nej, tycker jag så inte. jag tycker att oddsättningen är lite fel. Faktiskt, jag tror, skulle säga att det är liksom 2,60-2,70 på båda någonting. Och krysset däremellan. Så att, nej, det är en väldigt svår match det här dagen. Du vet ju, jag och Reading, det är sällan rätt på Reading alltså. Nej, sen så det är väl inget lag här nu som är nöjd med ett oavgjort resultat med tanke på hur säsongen har startat. Nej, att Middlesbrough har två oavgjorda resultat. De har ändå gjort två mål. Så att det är inte så att de har spelat 0-0 två matcher. Då kan man känna att jaha, det är ett sånt här gäng som kryssar till sig hela säsongen. Ja, men precis. Men det verkar inte vara så. Så att jag hör vad du säger och en gubbe kan ju faktiskt vara en spännande lösning. Jag tror fördel hemmalaget här på hemmaplan. Sen så tror jag som sagt inte något av lagen är direkt nöjda med ett oavgjort resultat. Så jag tycker gubbe blir lite intressant här. Ja, men då prövar vi gubben.
Då kommer jag lämna över helt och hållet till dig här Albin i match nummer 11, Stoke mot Sunderland. 25% på bortalaget. Ja, jag satt och tittade på en smärtsam upplevelse igår, va? Det var rött kort med, va? Ja, det var ju precis det som hände, va? Vi hade Sheffield United borta, Sheffield United som av många ser som ett topplag i den här ligan. Vi hade dem borta. De första 25 minuterna så äger vi boll, vi har chanser, vi har allting, va? Och sen är det Danilo då, mittfältaren, som får chansen att komma in. Blev en skada i matchen innan. Får komma in, får chansen, gör ett misstag och drar på sig ett rött kort då, va? Och det förändrar givetvis hela matchen. Såklart. Sen gör Sheffield också mål nästintill direkt efter på hörna. Ja, just det. Så Jag såg det. det smärtade ju oerhört för Sunderland då, va? Men sen i andra halvlek så kommer man, alltså man krigar ju sig tillbaka i matchen alltså man hade det gått med lite flax så hade det kunnat bli 2-2 faktiskt. Så att de gör fortfarande väldigt bra matcher. De har inte alls fått den utbetalningen som de har förtjänat. Och jag ser jag har en god känsla inför framtiden alltså när det gäller Sandland. Så att här mot Stoke, här ska vi absolut inte, alltså det är inte bara hjärtat som pratar, men alltså Sandland här. Jag tror att sträckningen till hans och en X2 här, det är absolut inte fel alltså. Nej. Jag förstår inte riktigt varför Stoke är klara favoriter sträckmässigt här, för att de har ju inte imponerat alls. Vem var det i Sunderland som fick rött kort? Var det någon avgörande Daniel, spelare? mittfältaren. Och han kan vi avvara faktiskt. Vi fick ju en skada på Ballard och så fick han komma in där och han är lite ung och lite för het. Han var på domaren 2-3 gånger innan den här grejen, så domaren hade inte direkt svårt att dra upp kortet sen. Nej. Så det känns nästan rätt befriande att han inte är med den här gången. Och vi har ungefär lika bra alternativ att slänga in där jämte Emberton på mitten. Så att, nej, det var inte en nyckelspelare var det inte som åkte, tycker inte jag. Nej. Även om det finns lite lovande tendenser i honom och sådär, så är han lite för het. Ja. Ja, men bra. X2 förordas. Det vi kan ha med oss här nu i match nummer 11, 12 och 13, det är att vi skulle egentligen behöva tre stycken spikar. Och då kan vi lägga till ett kryss också till en helgardering i någon annan match. Så Men vänta. Jag har kryssat i här. Om vi spikar de två sista och sen gör en helgardering till en halvgardering, är vi inte rätt på det då? Eller har inte du kryssat i samma som jag? Ja, det vet jag inte, men vi kan börja med X2 så kikar vi var systemet landar någonstans här med de återkommande två också. Ja. Match nummer 12, Sheffield United mot Blackburn. Ja. Det är här vi behöver den här strecken tycker jag. Jag kan inte spika Sheffield United. Nej. Inte efter att ha sett den prestationen sist. Det är det röda kortet som helt och fullt gör att de vinner den här matchen. Annars hade de aldrig vunnit. Nej. Blackburn förlorar med 3-0 mot Reading. Men ett kryss räcker väl långt i den här matchen, tror du inte det? Ja, men då kommer vi kommer börja kort, behöva korta längre upp där, men det kan vi göra. Det kommer vi behöva gå tillbaka och kika lite där, ja. Ja, egentligen hade jag ju velat se högersidan med, men ja, vi kör ett kryss. Jag köper det. Match nummer 13, West Bromwich mot Hull. Och det är väl här vi skulle kunna diskutera eventuellt spika hemmalaget då, eller? Ja, du gillar ju West Brom, din jäkel. Ja, lite faktiskt. Jag förstår inte, du är den enda fanet av Steve Bruce som jag känner, tror Sen har ju Hall gått bra här. jag. Ja. Och det är sådana här matcher som Hull är som bäst. I de här, mot de bättre lagen. Ja, bättre lagen. Jag vet inte om West Brom är ett bättre lag. Jag köper inte West Brom alltså. Nej, Nej, förvänta dig bättre. jag tycker som så här då. Att vi måste gå upp i kupongen och börja Ja. rensa lite här. För att jag gillar inte spiken på West Brom alltså. Nej, Det är inget bra lag alltså. Och Steve Bruce, det är inte så att det är paradfotboll och 3-0. Nej, precis. Det är ju, vi har ju en del streck i Premier League-matcherna, både match 2, 3 och 5. Vad ska jag få övertyga dem om Crystal Palace? Nej, det krävs väl inte jättemycket egentligen. Nej. Är det inte dags på hemmaplanen nu för Crystal Palace?
och bjuda hemmapubliken på en trepoängare. Jag vet att du har den här Liverpool-spärren i bakhuvudet. Men det, jag säger det att det är rent mentalt när man möter Liverpool, alltså att oavsett om man är en man mer så blir det så att det spärrar sig och man är nöjd med en poäng. Tyvärr är det så. Men nu är det en helt annan match. Mm, ja, Som men nej, sagt, absolut. mot Arsenal hemma var det ju öppna spjäll alltså. Nej. Jag tror de vinner det här då. Ja, nej, men jag får lita på dig denna veckan då, även om sträckningen säger annat här i min bok. Jag tror Christer Pärs sjunker. Ja. Trots våran podd. Ja, men exakt. Nej, men det är väl mer liksom 48% just nu och 2,55 på oddsmarknaden. Och ja, det har ju inte imponerat jättemycket på mig i ärlighetens namn här. Men det är lite hemmaplan som du säger här. Det har varit två tuffa motståndare, både Liverpool och Arsenal. Nu möter man lite enklare motstånd, så nu kanske man attackerar matchen på ett annat sätt än vad man har gjort tidigare, såklart. Och jag har Aston Villas bortamatch mot Bournemouth också i åtanke, att det var ingen klang och jubelfest kan jag säga. Nej, precis. Så att jag vet inte hur bortaspelet är riktigt på Aston Villa faktiskt. Så där är vi så. Då, nu som jag ser det, om jag har klickat i rätt så är vi rätt i radantalet. Men då har vi inte gjort någonting med West Bromwich. Nej, precis. Vi ändrade om systemet lite förra veckan, så vi hade ju 3888 att spela för. Ja, nu har vi 3, 4, 5, 6 om jag har klickat rätt. Exakt. Men går inte det att använda sig av det? Det går det absolut, ja. Ja, det är bra. Men då måste vi antingen spika i sista eller göra en helgardering till en spik. Om jag uppfattar det korrekt. Så kan det nog stämma. Det beror på lite vad vi gör i sista här i West Bromwich Hall. Och du litar ju inte riktigt på West Bromwich. Nej, men gör du det, för att nu vek ju du dig för Crystal Palace. Jag viker mig för West Brom då. Ja, men alltså, kollar man ändå lite hur det strecken sitter här just nu. Det hade ju känts väldigt tryggt att ha med krysset på ett sätt. Det ska jag ändå säga i denna matchen. Men Hall här till de här procenten tycker jag det är bara att plocka bort direkt. Men krysset känns definitivt intressant att ha med. Det tycker jag ändå. Ja, du vet ju det med kryss i match 13. Jag är faktiskt en förespråkare för det, men ja, vi har ju aldrig spikat ett singelkryss. Det har vi inte gjort. Nej. Nej, men okej, vill du ha ett kryss här då, så får vi väl spika en annan match då. Och då får vi väl göra som så att ja, jag tänker inte förra sandlen, det får jag inte. Nej, det får du inte. Det får jag inte. Och i Preston går ju inte, för där blir det ju kryss troligtvis, så det får vi inte spika. Nej. Rotherham då, kan inte det vara en fin spik? Va? Rotherham borta mot QPR. Ja, jag gillar ju inte QPR. Nej, det gör inte jag heller. Men samtidigt så spikar Rotherham som anses av många vara ett bottenlag. Mm. Ja, den är tuff. Ja, alltså. Den är tuff. Det är 23%. De är ju supernöjda med ett kryss. Absolut. Så det kan vara så här, man bara gråter liksom, det står 0-0 hur länge som helst och ingen vill göra något. Vad tror vi om att Brentford följer upp ja, mot Manchester det var United? Väl det jag tänkte komma till. Kanske är det så. Att Brentford lyckas bryta Fulhams krysstrend. Jag tycker de har imponerat här i säsongsinledningen och har gjort det bra. Ja, men ja, det håller jag med dig. Jag tror det betyder, alltså Brentfords segmöjligheter borde vara relativt goda här. Ja, vi prövar dem kanske. Härligt. Så spikarna är då Arsenal, Brentford och vad hade vi mer? Det var Palace. Crystal Palace, ja. Vi börjar, ja men det känns bra att spika Premier League, för där har jag koll, känns det som. Ja, men det känns alltid trevligt. Och samtidigt så har vi fått med en del spännande streck här på kupongen, tycker jag. Ja, gott om spännande streck. Ja. Ja, det är, ja. Jag tycker den här kupongen nu ser fulländad ut faktiskt, om man ser till helheten. Det tycker jag verkligen. Vilket lag denna veckan, Albin, tycker du att lyssnarna och tittarna inte får glömma? Ja, nu är det inte bara hjärtat som talar, men Sunderland. Om ni har sett matcherna Sunderland spelat, så de förtjänar det. De förtjänar säkert en 3-4 poäng till än vad de har. Så att Sunderland, missar inte dem den här gången.
Nej, och jag varnar lite för Rotherham på bortaplan mot Queens Park Rangers. Där hemmalaget inte har imponerat på mig. Och bortalaget har fått en bra start, så jag tror att man fortsätter på den trenden ett tag till. Låter bra det, låter bra det. Härligt! I vanlig ordning så köper man in sig med en andel i spelcash till sammanslag. Det är väl bara egentligen att säkra sin andel här inför lördagen, så får vi jobba in 13 rätt. I alla fall bättre än 8 denna veckan. Ja men det, ja gud ja, Gud ja. alltså. Så här, jag tror förra säsongen så började vi också lite knackigt just första omgången, men sen var vi ju nära både, ja, ett par miljoner ett par gånger va, så att ja, jag tror att det är dags för en sån här vända nu när vi är och sniffar på miljonerna faktiskt. Verkligen, verkligen. Men vi håller där för idag då, och så tackar vi alla som har lyssnat och önskar alla en trevlig helg och lycka till i jakten på 13 rätt. Det gör vi. Hej med er.